spelades match i fredags och det är match redan imorgon. Inte många dagar mellan. Hur har dagarna sett ut här med träning? Vi tränade i lördags och dagen efter match på gymmet bara körde lite lugnt. Och sen ledigt igår och så körde vi ett matchförberedande pass idag. Så det, alltså visst är det lite slitet men det känns ändå helt okej. Du som spelade nästan hela matchen i fredags, hur känner du att återhämtningen har varit på de här få dagarna? Ja, men det var ju lite där inne i den hallen var rätt jobbigt. Det var liksom lite sämre gräs och inomhus det är en annan grej liksom. Men ja, man får göra det bästa av det och köra på imorgon liksom. Du har startat de tre senaste matcherna va? Ja. Tillsammans med Kalle Johansson i mittlåset. Ja. Hur tycker du att det känns? Det har gått väldigt bra faktiskt. Vi har hittat varandra bra där och gjort bra ifrån oss, tycker jag. Så vi började bra där i Örebro-matchen. Fortsatte ganska bra mot två åker och andra halvlek i fredags var ju bra i alla fall. I den halvleken blev du uppflyttat på mittfältet under i alla fall ett par minuter. Ja, några minuter. Hur känns det att spela centralt? Jag har inte gjort så mycket på senaste, eller det var ett tag sedan nu, men förra året gjorde jag några matcher där i U19 och så, men ja, jag kan spela där, men det är liksom inte min position. Och match mot Eskilsminne här imorgon, hur går tankarna inför den matchen? Nej, det ska bli kul. Det är alltid kul att möta Eskilsminne liksom. Det är några man känner där och så det klart ska bli kul liksom. Det är ju ändå näst sista matchen innan serien börjar, så hur viktigt ser ni på uppgiften? Nej, det är klart det är viktigt liksom. Det är alla matcher är viktiga på sitt sätt, men det är klart det blir en liten annan typ av match kanske om man säger så, men vi kommer helt klart gå in för det och det gör vi alltid liksom. Så det är klart den är viktig.